Mina vänner, det är fredag den 30 april, klockan är strax efter 3 eller närmare 4. Jag har precis tagit en dusch, jag har alltså inte precis vaknat utan jag har jobbat hela dagen, kände att jag inte var så fräsch. Och idag är det ju Valborg, så grattis på Valborg, jag vill bara säga, vad säger man, glad Valborg. Grattis på Valborg! Glad Valborg till dig som tittar på den här. När du ser den här videon så har ju Valborg redan varit, men som man brukar säga, bättre sent än aldrig. Och vi ska ha Linda-Marie och Emil över på lite pizzakväll. Vi ska käka pizza, dricka ett glas bubbel och bara umgås. Det var ett tag sedan vi umgicks, vi är ju grannar. Så jag har jobbat, tagit en dusch, David är en sväng på gymmet. Linda-Marie och Emil kommer hit och då ska vi beställa pizza från en pizzeria som ligger här i närheten. Så att nu ska jag bara fixa mig ordning lite och jag använder Continuous saltvattenspray som ser ut så här. Du som följer mig på sociala medier utöver YouTube, alltså som hänger med mig på Instagram, vet att jag under de tre senaste månaderna har haft ett samarbete tillsammans med Continue. Men just den här delen är inte ett samarbete, men jag behöver nog nämna att jag har ett samarbete, eller har haft ett samarbete på Instagram med dem när jag visar upp produkten, fast att ja, du förstår vad jag menar. Sen har jag bara en vanlig oätlig liten borste och sen borstar jag igenom håret. Så ska vi nog se att han blir människa igen snart, karen här. Någonting sisådär. Och sen låter jag håret faktiskt bara självtorka. Om jag inte har bråttom. Men jag har inte bråttom för att Linda-Marie och Emil ska komma till oss. Så att jag har inte bråttom att styla mig för att jag ska iväg. Mer styla mig för att vara redo när de kommer hit. Så att jag brukar låta håret bara självtorka. Och då brukar det tack vare saltvattensprayet bli lite strävt. Och det känns lite så här, ni vet, som... Vad ska man säga? Den känslan jag vill ha är att det ska kännas osta, alltså som att jag så här, I woke up like this känsla. Det ska se ut som att jag inte har brytt mig, men att håret bara magiskt låg så. Den känslan vill jag ha. Och det tycker jag att det blir med saltvattenspray när det får torka av sig självt. Så även när du fönar håret. Men då skulle jag nog föna på ganska låg hastighet så att man hinner typ forma håret lite. För jag upplever att produkten blir hårdare, alltså alla saltvattenspray, när man tillsätter värmeverktyg. Och såklart, använder du värmeverktyg, då ska du såklart ha heat protection, alltså värmeskydd i håret. Så att du inte sliter håret i onödan. Jag har inte gjort min hudvård idag. Och ni vet, i min senaste vlogg så pratade jag om att jag fick ett pressutskick av Therese Lindgrens hudvårdsmärke Indie Beauty. Och deras nya serum. Och jag älskar det här serumet som heter Pore Minimizing Serum Niacinamid 10% och Zinc 1%. Heter produkten så eller har den ett annat namn? Hur som helst, det serumet har varit min absoluta favorit. Och innan jag applicerar så ska jag tvätta av mina händer. För jag fick påbackning om att jag får inte röra ansiktet med den här pipetten. För då tar jag ju bakterierna från huden ner i burken. Tack för tipset. Så det jag gör nu efter den här uppläxningen, som var jättebra, alltså ingen dålig uppläxning utan det var ju bra, är att jag tar serumet i den här pipetten, droppar det i handen som jag då har rengjort, eller händerna. Smörjs så här. Och sen går jag in över hela ansiktet och den här upplever jag ger mig så mycket fukt. Jag kan ju dock inte säga än det här med pore minimizing om porerna har blivit mindre. Men man kan ju bara hoppas över tid. Jag tänker mig, jag har ju tittat på det här sanningen om hudvård på SVT. Som jag tipsade om i min förra vlogg. Och sista avsnittet var igår om glow-produkter och då säger de ju att man måste ju använda produkten i alla fall 2-3 veckor. Och jag har ju bara använt den här i en vecka. Så jag kan liksom inte säga så mycket om the pore minimizing effekt så att säga. Men någon här kanske lagt märke till att så här, vad är det för en jävla skön hoodie du har på dig? Det här blir däremot i reklamsamarbete med min egen merch. Det här är de nya hoodiesarna. Jag tänker att jag ska hämta de andra grejerna och så ska jag visa upp er den nya merch-kollektionen. För som förmodligen någon av er som tittar på den här videon vet så har ju jag haft en merch-kollektion med citatet som jag avslutar alla mina videos med. Alltså, du är fantastisk precis så som du är. Efter första släppet så fick jag feedback på så här, skulle du inte kunna göra om texten? Skulle du inte kunna typ göra fler grejer? Skulle du inte kunna göra de här färgerna? Och ert ord är min lag. Så nu har jag gjort om teckensnittet, gjort det mindre på ryggen och tagit bort den vita hoodien för att det var många som bara var så här: jag kan inte ha vit hoodie men jag vill inte ha en svart hoodie för vit hoodie när jag sminkar mig gör att sminket hamnar på tröjan och det blir liksom fula fläckar. Och jag förstår, jag håller med. Och det känns faktiskt mycket mer jag med en grå hoodie. Så här ser den ut, så nu vänder jag mig om helt här i ryggtavlan. Som du ser så är trycket mycket mindre. Alla tryck är vita, så även på de här gråa plaggarna så är trycket vitt. Vilket jag tycker ger den här känslan av att det inte blir så himla boom in your face. Utan det är lite diskret, men ändå när någon går bakom dig så bara,
I see what you got on your back. Så det är lite andra snörning. Det är sådana små detaljer med sådana metallbrickor runt här. Jag har storlek XL och jag är ju 197 cm lång. Så det här är XL på mig. Ifall du behöver ha någon typ av benchmark, om du så att du skulle vilja handla någon av plaggen. Jag länkar såklart till webbshoppen i min beskrivning nedan, om du vill kika in. Så här är första plagget, men jag tänker att jag hoppar över till den svarta hoodien så du får se hur den ser ut på. Och här har vi den svarta hoodien, jag måste bara se så jag inte dräggler ner mig någonstans. Det blir ju lätt så när David skiner går inte hemma att den dräggler ner sig och att den får fläckar. Så jag skulle behöva ha haklat, men jag har lyckats även den här gången och klara mig från dräggret. Så här ser den svarta hoodien ut. Med trycket. Som du ser så blir det vita trycket såklart mycket mer tydligt i och med kontrasten mellan svart och vitt. Men, alltså den är så härlig. Den är så fluffig, alltså lite fluffig på insidan. Men inte tjockt material, så att det är inte risk. Jag är ju en sån person som blir så extremt varm. Alltså jag svettas ju som en gris om jag har för mycket lager på lager. Eller bara så här tjocka plagg som bara inte andas. Men, det här är så härligt. Den är tunn, men inte tunn och sladdrig utan den liksom... Sitter ändå när du liksom rättar till kragen så sitter den kvar, den håller sig på plats, den är trevlig och jag älskar den. Och jag håller med er som sa att trycket var lite för stort på den förra. Det här är så trevligt, diskret, man blir glad, men jag har också släppt t-shirt så jag byter till den nu. Och här har vi t-shirten. På de här plaggarna, den här har jag både i svart, jag har ingen hemma dock, men det här är ju lite annan grå än hoodien jag ska visa. Ser man här på nära håll. Den är lite mer melerad t-shirten, i och med att den är ännu tunnare såklart än hoodie-materialet. Så den blir lite mer melerad i tyget. Jag har storlek XL i den här också och då sitter den så här på mig som är 1,97 lång. Och trycket valde jag på framsidan på t-shirten, för det var nämligen så att de flesta kommentarerna jag har fått är att trycket på ryggen på hoodiesarna borde bli mindre. Men att jag borde ha ett plagg som har trycket på framsidan för dig som inte vill ha det på baksidan. Så, och då tänkte jag så här, varför inte göra... Hoodies, tryck på baksidan, t-shirts, tryck på framsidan. Då kan man liksom göra fler personer nöjda och det finns någonting för alla beroende på vart man vill ha trycket. Så här ser t-shirten ut. Bak till, sida, framsida, andra sida, rygg, snurr, piruett, fint, jättebra. Och jag är så nöjd. Trycket ser ut så här för dig som vill se det på nära håll. Det är så trevligt. Tips är också, kom ihåg alla plagg när du har någonting med tryck. Hej! Så tvätta alltid det ut och in. Alltså vänd tröjan ut och in, vänd t-shirten ut och in. Och var försiktig med att torktumla. Torktumla helst inte alls. För då finns det ju en risk att över tid kommer trycket att slitas mycket mer i onödan. Så att jag skulle säga, tvätta dem ut och in 30 grader. Och låt dem självtorka genom att hänga upp plagget. Men sista plagget, det mest efterfrågade plagget. Eller saken, eller vad säger man plagg? Är utan tvekan en tygpåse. Och jag har väl tagit fram en tryckpåse. Så här ser den ut med trycket på ena sidan. Andra sidan är blank för att det känns onödigt att trycka på den här sidan. För att den kommer ju att skava, alltså mot dig själv eller mot vart du nu har den hängande sig mot. Och då känns det bara onödigt att ena sidan kommer liksom bli över tid ful i slitaget. Eller att trycket blir slitet och fult. Så här ser den ut. Då får ni också en storleksuppfattning på ett ungefär hur stor den är. Så här kan man liksom stå i kassan på ICA och bara, du är fantastisk precis så som du är. Vänder upp dig mot kassörska, du är fantastisk precis så som du är. Går och plockar i varor här borta. Vänder mig om, nästa kund är på väg, du är fantastisk precis så som du är. Ja men hur jävla fantastisk kan det bli på en skala 1-10? Jag tror det blir en enkel 12. Så här ser nya merch-kollektionen ut. Som sagt, t-shirten finns i svart också. Och. Den lilla extra edition som jag också har släppt. Också på förfrågan av er som följer mig. Att kan du inte göra plagg som passar barn? Så sagt och gjort. Jag har också släppt hoodiesarna i barnstorlekar. I ljusgrått, alltså den gråmelerade och svart. Så det finns hoodies för barn. T-shirt för vuxna i svart och grått. Hoodies för vuxna i svart och grått. Och tygpåse i svart. Länk finns i infoboxen. Om det är så att du känner att jag vill ha en sån. Min sambo ska ha en sån. Min mamma eller pappa ska ha en sån. Mitt syskon ska ha en sån. Ett sånt, mitt barn ska ha en sån. Alla ska ha en sån. Om du känner att du vill vara med och sprida det här budskapet till din nästa person, alltså personen du möter ute på gatan, vare sig personen går bakom dig, på sidan om dig eller framför dig, så finns det ett plagg för dig som bara vill sprida kärlek till alla människor där ute. Och nu ska jag sluta babbla och göra mig i ordning. Vad fan ska man ha på sig när man får fin främmat? Den alltid, den ständiga frågan, ska man liksom klä upp sig lite idag när man får fin främmat här?
Det är en historia för plantuppdatering, hörni. Plantuppdatering. Jag lovade ju mig själv att jag inte skulle bli en crazy plant person. Men jag måste ge en uppdatering. Kommer du ihåg i min senaste vlogg, för dig som har tittat på den, att jag sa att oreganon mådde skit? Jag gjorde att den mådde ännu mer skit. Jag gjorde den stora tabben att jag har ju införskaffat mig alltså en sån här liten, retlig, frisörska spraymaskin. För att jag tänker, då är det inte risk att man liksom förstör rötterna, man förstör inte när vi la de små fröerna, då sprayar man på vattnet istället för att hälla vattnet på. Då tänkte jag så här, de ser ut att må skit. Så Jakob tar sin växtnäring, häller i förpackningen och tänker att så här, lite växtnäring kommer väl växterna må kalas bra av. Spray ner hela alltet. Kom igen, nu kör vi. 5 timmar senare så var all oregano död och såg ut som spindelväv typ. Och bladerna på typ nästan all basilika hade tackat för sig och mådde skit. Så jag har fått göra mig av med oreganon och plocka bort alla vissna basilikablad. Jag räddade några dock. Men jag ska visa er, för nu har det hänt massor. Så här ser odlingen ut just nu. Det här är alltså chili, den mår fortfarande bra. Som du ser, mina basilikor blev ganska få, men de mår väl ändå helt okej. Ser ut som att det kan eventuellt komma någon liten räka där nere. Här har vi tomaterna, de mår ju toppen bra. Här har vi den andra basilikan som verkligen inte mådde bra. Den här tog jag liksom ihjäl, mer eller mindre. Den här tomaten hade ju fått, som ni kommer ihåg, några stycken syskon här. De alla signade ut och var vissna efter bara några timmar. För tydligen ska man inte spraya den här växtnäringen på bladerna, för det mår den inte bra av. Och här är slutligen 3 stycken tomatplanter. Så det börjar nog bli dags att så om de här. Vi kanske ska göra det i helgen. För tanken är ju nämligen att vi ska så tomatplanterna i den här. Alltså fylla upp hela den med jord, sticka ner dem, så kanske chilin också i den. Och förhoppningsvis i framtiden kunna ha den ute här på altan. För här har vi så extremt mycket sol. Så det är planen. Men vi får väl se om vi får ork, tid och lust i helgen att göra det. Men förr eller senare måste det ju bli gjort. För de kommer ju inte plantera om sig själva. Och ja, det var en liten plantuppdatering från mig som inte skulle bli en crazy plant lady. Det gick ju superbra. Klockan är nu strax efter 5 och vi har sagt till Emil och Linda med det att de kan komma runt 5. Så att det knackar nog på dörren när som helst. Linda med det skulle svira ihop något som... Nu plingar det va? Där satt den. Och där satt den som ett brev på posten. Nu kommer gästerna. Hej! Men alltså, när barn... Jag har lite barnlöst. Barn, barnskålsleveranser. Hello! Alltså så jävla gulligt. Och vad här är det dig då? Det är lilla barn. Exakt. Det är bra. Jora fan. Åh, vad kul att se. Gästerna har anlänt. Emil, Linda Marie och vårat bord. Det har inte jag sagt. Bordet har äntligen kommit. Typ 2,5 månader för sent. Så nu blir det bubbel. Linda och Emil hade med sig. Vad kallar man det här? Jag vet inte. Ja, exakt. Alltså grej. Det är ju gött. Och sen har vi barnet i gänget som fick en skål chips. För han äter ingenting från havet och inte din. Så att, nu kunde du fått gräddfil. Jag såg att det fanns en liten video. Jag tänkte jag ska ta den. I had a feeling you'd come back and save me from all those lonely nights and heartbreaks. And I feel misplaced without you. Why don't... Och vips så är det både en ny dag och en ny månad. Det är 1 maj, det är lördag, klockan är inte tidigt på morgonen, klockan är 15:11. Igår var ju Linda och Emil här, som ni såg så satt vi ute, vi invigde våra uteplatsmöbler. Så jäkla härligt att äntligen har vårt bord kommit till takterrassen. Så igår var faktiskt första gången som vi satt där ordentligt och så här dukade ut med. Och typ käkade någonting, drack, skålade in takterrassen och balkongen. Det kändes lite som så här att man skålade in typ våren och sommaren. Det var skitmysigt. Sen så kom Mikael hit faktiskt. Och alltså, som jag sa i min tidigare vlogg. Alltså jag och David har ju blivit såna pensionärer i våra liv. Alltså klockan 9:30 så var lite så här, åh gud, sitter jag och Jesper lite kvällstrött. Kanske dags att gå och lägga sig. Mikael var här till klockan, jag tror 2. Eller kanske, ja... Ganska exakt 2 i natt. Och det var så sjukt trevligt. Vi drack vin, lyssnade på gamla sentimentala låtar. Säger man så, gamla låtar som gör oss sentimentala. Där man bara kände såhär, tänk när allting var som vanligt. Och typ man kunde gå ut och man kunde dansa och man kunde... Ja men ja, vi satt och liksom hade en run through. Och bara satt och pratade och hade så sjukt mysigt. Men vem tror du inte vaknar vid typ klockan
kvart över sju i morse. Så sen kvart över sju har jag varit vaken. David tog lite sovmorgon kan man säga. Han vaknade nog, han kom nog upp vid typ 12 och bara, ska, vill du äta någonting? Då låg jag och kollade på någonting på YouTube och sen så typ käkade vi lite. Och nu tror jag att han tog sin lilla dagsnap. Han tog en liten skalman sovtur, sovlur. Vad säger man? Tur och lur, vad som helst. Han sover i alla fall lite på soffan. Och jag satt mig här. Så då gick jag hämta de här under eye gel padsen. Som kommer ifrån Xlash. Det här är i reklamsamarbete med Xlash. Jag har ju ett samarbete med dem på Instagram. Så egentligen har jag inte samarbetet här på YouTube. Men känner ändå att det kanske sitter någon och tittar på den här videon. Som någon gång har tänkt att du vill testa under eye padsen. Eller deras ögonfrans serum. Och då tänker jag, det vore dumt att inte dela med sig. Så i reklamsamarbete med Xlash så vill jag bara säga att just nu har jag en rabattkod som är Jakob. Som ger 20% rabatt på xlash.se. Jag tänker att jag lägger en länk i beskrivningen direkt till deras hemsida. Ifall det är så att du är nyfiken och skulle vilja testa någonting. Och jag länkar de här iPadsen, för de här är, förvara dem i kylskåpet. På morgonen eller så här mitt på dagen. Eller bara en dag när man känner att man känner sig lite svullen och trött under ögonen. Eller har mörka ringar. Att bara gå upp. Gå in i kylskåpet och bara sätta dit de här under ögonen. Alltså det är en sån dröm. Så jag ville bara säga det som en liten inflik mitt i det här. Det är ju som sagt, egentligen har jag inte samarbetet här på YouTube. Men jag tycker om att dela med mig och vill så här. Finns det någon, sitter du där och tänker sig, jag har alltid velat testa Xlash franserum. För det använder jag ju också. Jag gör ju lash lift. Men jag använder ju också franserumet. Och alltså jag har fått så fylliga och mycket längre fransar. Och jag tror verkligen att det syns bra i den här kameran. Kolla på mina ytterfransar framförallt. Men även mina innefransar, för jag har haft ganska, alltså de här fransarna här har alltid varit väldigt korta. Men de har blivit så sjukt långa. Nu gör jag som sagt lash lift, så själva böjen, jag har väldigt trötta och tunga fransar. Och därför gör jag lash liftet för att liksom öppna upp ögat och få ett piggare öga. Men själva fransarna har blivit så fylliga och så långa av fransserumet. Så tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Tryck på tummen upp. Du vet hur mycket det betyder för mig att du trycker på tummen upp och inte bara tittar. Och du får jättegärna kommentera. Kom med förslag. Kom med idéer. Kom med input. Kom med vad som helst. Jag länkar allting jag har pratat om i beskrivningen. Och jag lägger såklart länk till Xlash, till min merch i beskrivningen under den här videon. Så tack så jättemycket för att du har tittat. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!